fina fester förresten. Ja, visst, visst. Nu vill jag höra på den här låten först och främst. Stått och tjata. Men patienten, han var inte så bra. Det är nedsövd. Ja, men han har lågt tryck. Ja, det kan du också få. Doktorn. Jag tror att vi måste börja operera nu. Stäng av då. Ja, hur var det här då? Det här från grunden. Jag är verkmästare. Säg efter mig. Du är bäst. Du är bäst. Ja. Upp, upp. Stopp. Ner. Upp. Upp. Ner. Upp. Ner. Nej, men. Bra. Ner. Ner. Jaha. Då är regel nummer ett. Greppet är enormt känsligt. Det gäller att ha ett fruktansvärt... Du, Karin, kan du köra undan, Mila? Bort. Såja. Greppet. Vill du vara vänlig? Man håller med vänster hand där och höger hand där. Du kan ju hålla tvärtom. Det är upp till dig själv. Det ser så konstigt ut. Det här är inte alls några konstigheter. Sen ska du stå. Du går ner i knäna. Ner i knäna. Du, varför har du mörka briller på dig? Varför då? Den är bra alltså, den är bra. Lasse, den där vingen som man har sålt enormt mycket, den där blåa Excelsiorsvingen, har du sett den? För 4 000, den vi hade. Du har restat den, det måste ju finnas någon kvar någonstans. Nej, fan inte här någonstans heller. Ja, jag går in på lager och... Nej. Du, den här måste ni resta också. Ta in 2 nya sådana, det är lugnt. Ja, det är lugnt så. Mer syrgas, mer syrgas. Till patienten? Jag ska, det är jag som är chef. Tryck. Nu simmar jag. Jag ber sig till patienten? Till mig, jag är chef. Jag är så här i fronten. Ber sig till oss, jag är chef. God morgon, doktor. Vad doktor ser konstigt ut idag? Du, jag var på firmafest i år. Jaha, vad har vi här för något då? Jaha, det där ser ut som en akut lumbar. Vänd. Men vänta innan du vänder. Jag måste ha lite cola. Light eller vanlig? Jag tar vanlig, 4 ml. Okej. Docent Andersson, här är fortfarande på. Ah, tack. Testa om vi kan ta den i munnen. Ska du vända då? 1, 2, vänd! Jag hittar ett fantastiskt vin här, kolla. Vin, vad fan, det är vinäger du står i dricker. Vad fan, kom igen nu. Gästerna klagar, så här kan vi inte hålla på. Rödvinsvin. Fan, vi kockar, vi får ta smällen. Och chefen bara, han sabbar allt. Jag är chef, du är ingenting. Kan jag få hit min stora klubba? Den stora klubban, så nu ska vi klippa på ordentligt här. Nu. Big Bertha, nummer 13. Oh, en liten svart kanin. Tjena, verkmästaren. Tja. Hur går det med förgasen då? Jag håller på att fixa bakvagnen här. Vi ska ligga på 9 mm här. Ja, det är fel sida av bilen. Va? Det är fel sida av bilen. Ja, men, säger jag att bakaxeln är fram så är det så. Jag jobbar så. Du jobbar inte så, eller hur? Nej. Ja, visst fan ska bara 11 minuter. Kan du gå bort så länge för att kolla? Nisse har kommit. Nisse, ja, han är här. Gå dit så länge. Gå dit så. Det är halt också. Så här. Bussen! Det är halt. Jävla bra. Ja, men chef, inte nu igen. Vi snackar om det där alltså. Ska vi lägga av dunken? Jag kan inte köpa det där längre. Lägg av och snacka. Det här är vin. Jag gillar vin. Tror inte jag kan vin som har varit i Frankrike i 3 år? Det där ska vi ha göra såser på. Det vet du ju. Du ska få för sås. Jag har varit i Frankrike. Har du inte ens varit utanför Norrköping?
Varför ligger vi ner? Därför att vi är nere i gräsnivå. Och håll nu humöret uppe och spara inte ut. Piggarna är enormt viktiga. Här har vi en tysk och här har vi en annan tysk. Olika längd, det är bara för att det är olika längd. För man ska slå olika längd. Det är ner med den platsen där man kan slå och sen ut där. Och så på med... Tja, jag är här med en renhörspackning. Så du har här då? Nej, det är fel. Den här ska inte jag ha. Jaha, du jobbar så. Vänta, jag skulle ha den här. Ja. Ja. Så det jobbar så. Går du hämta på lagret, tjockskalle? Du kanske ska vända peggen och ha den sådär. Stanna dina grejer här nu. Där. Jag har köpt lite peggar faktiskt. Jaha, du har köpt peggar. Det är så här ska gå till. Celebration. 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 Hej. Tja. Ska du köpa plektrum? Jaha. Vadå för plektrum? Heavy eller drute? Ja, heavy. Ja, då tar vi. Du som har släppt gitarren här. Den är ju paj. Ja. Som får du sparka honom på något sätt. Ska du köpa plektrum? Ja, du ska ha plektrum. Heavy eller drute? Duty. Ja, det finns jag. Vad håller du på med? Är du som har tränat dig där? Skärpning, säger jag. Lågpanna. Åh, du är så god. Är du igen? Ja. Ska du köpa en wawa? Ja, wow. Ska du ha wawa? Det ska du få. Någon ska fixa. Helvete! Vad har jag sagt om det här? Jag ska ju för fan i telefon. Vad håller du på med? Det är en jävla superlågpanna. Fan, det är Göran Sölkis. Ta hem den här. Får du hem den här nu? Sölkis för fan. Hej, wawan. Det är väldigt viktigt när man jobbar i en sån här blomsterbutik att man svarar på talen. Det brukar komma in och fråga. Ja, när det är juletid brukar de fråga, ja, har ni någon bock? Ja, då brukar de titta på det här brukar säga, ta mig istället. Ja, det var ingen jag gärna kan för chef, vad gör du här inne? Kom igen nu. Ja, men du sa ju att jag skulle räkna och kolla hur mycket som går åt. Ja, nu ställ undan den där flaskan. Det har vi snackat om också tidigare. Ja, men jag skulle räkna alla paprika. Gul, grön och röd. Och det är mer rött än grönt i paprikan har jag sett här. Ja, men det där är okej. Okay. Men det här ska vara imorgon. Ja, men då hade riskornen här. Nu... Det var inte 180 000 stycken. Nu behöver jag din hjälp här i köket. Annars kan du ju lika gärna gå hem. Så här kan vi inte hålla på. Vi har ju snackat om det här. Har vi snackat om det här? Ja, kom igen nu. Ut och jobba lite. Jag tycker om...